Arvid Jansson heter jag. Under de här två dagarna har jag byggt Vubicle. Tidigare så jobbade jag som frilansare ganska mycket, och ett problem som alltid dök upp var att man inte hade en bra stans att sitta. Så jag brände jättemycket pengar på att sitta på kaféer och så vidare. Tvärt emot på ganska många webbbyråer och startups som jag jobbar nu, så finns det ofta lite platser över på superkreativa ställen, men man vill inte hyra ut dem på lång tid. Så med Vubicle så kan man skapa sitt konto med Facebook. Man kan leta upp kontorsplatser. Man kan lära känna de som har företagen. Man kan hantera sitt schema och så vidare. Tack vare PayPal så kan vi göra det väldigt enkelt att sätta upp en affärsmodell av det, eftersom vi kan ta en transaktionsavgift på alla transaktioner i systemet. Tack!